bästa position. Men det är klart att det kryllar inte av suveräna högerbackar heller. Nej. Oj, det här då! Kibitski fri! Kibitski avslutar! I stolpen! Ja, bättre chans kan man knappast få. Pavel Kibitski blir alldeles fri med Dominik Livakovic, den kroatiska målvakten. Bollen studsar väldigt högt här. Och ja, det där borde ha varit en lobb såklart från den svenska anfallaren. Ja, det borde ha varit mål åtminstone på något vis. Stöter den snabbt. Nu får vi en ny chans här. Kibitski.